Amnode har vi här. Tittade jag på senast den 16 sjunde. Och då sa jag att om aktien levererar nya högre lägsta så är det en indikation som är positiv. Och här har vi ju, tycker jag, ett lite spännande utseende. Vi ser att vi har eventuellt någon form av bottenformation här. Så att jag har gått från att vara neutral och tycka att den är intressant till att vara svagt positiv. Jag tror att det här kan vara en bottenformation. Och vi ser att flera av de här nivåerna flera av de här nivåerna tagits ut och följts av nya höga lågpunkter, och det tycker jag är en positiv bild. Så jag är, så länge vi inte ser något, att vi får nya lägre lägsta och ser att aktien etablerar sig under den här lågpunkten som vi ser för några veckor sedan. Så alltså svagt positiv i Amnode, och det här kan bli något riktigt häftigt, tror jag.